Ja, hur det är med mellan Pascal och Nicolina. Det börjar väl hetta till lite om man säger så. De vill inte erkänna själva, men vi andra ser ju att det är någonting på gång. Mamma är den som står. Hallå. Stopp. Jag vill inte höra, inte min son. De pratar mycket och ventilerar. Och det, jag tycker det är mysigt. De är ju 25, bägge två. Sen vad det kommer att utvecklas i framtiden, men jag tror inte att det finns inget emellan dem idag. Sen kanske det utvecklas fantastiskt kärlek.